Hej! De tidigare presentationerna i den här serien har handlat om vad ett referat är och hur man kan jobba när man gör referat. I den här presentationen tänkte jag gå lite närmare in på det här med källor och referatmarkeringar. Framförallt försöka diskutera varför man ska ange källa och ha referatmarkeringar och ge några exempel på hur man kan göra. Vi börjar med det här med källa som är det absolut mest grundläggande för referatskrivning egentligen. Varför ska man egentligen ange källa när man skriver referat? Jo, källangivelsen den är till för två olika saker. Dels så är det till för att hjälpa en läsare att hitta till originaltexten. Så när du skriver ditt referat så är det en sammanfattning av en annan text. Och din läsare sen kanske blir intresserad av liksom, att läsa originaltexten. Och då på så sätt är källangivelsen en läsarservice. Att här, om du vill läsa originalartikeln så finns den här att hitta. Den andra delen är en sån här tydlighetsfråga och saklighetsfråga. Och det är att om läsaren kan hitta källan som du har använt, originaltexten, då gör det möjligt för läsaren att kontrollera att referatet är rättvisande. Så det här är liksom en ärlighetsgrej. Har du inte med en ordentlig källangivelse, då skulle en misstänksam läsare kunna börja fundera på varför talar du inte om var originalet finns ordentligt? Har du någonting att dölja med det här? Så att göra en ordentlig källangivelse, det är både en läsarservice och en liksom, ärlighetsgrej, en tydlighetsfråga i det här med att skriva referat. Okej, hur anger man källa då? Tänkte vi ska titta på den källangivelse som jag använt tidigare i de tidigare presentationerna här. Den har vi här va. Joakim Wendell skriver i artikeln Den första litteraturen på sidan svenska123.se 5 november 2009 att. Och den här innehåller några olika saker. För det första så innehåller den ett författarnamn. Finns det ett författarnamn ska man alltid ange det. Det är jätteviktigt för referatskrivande att man är tydlig med vem det är som skriver eller säger eller tycker någonting. Sen ska man också alltid ta upp verkets namn, alltså författarens namn och vad heter det verk som författaren har skrivit då. Alltså om det är en bok så är det en titel, är det en artikel så är det en rubrik på artikeln och den ska man då ange. Sen ska man tala om var det här verket finns någonstans. Och det här gäller i synnerhet för artiklar på internet. Där det måste finnas en internetadress som man kan gå och kolla upp. Men det gäller också för till exempel tidningsartiklar. Alltså i vilken tidning finns den här artikeln. Det kan också gälla om det är antologier, alltså böcker som består av flera olika delar skrivna av olika författare eller så, då kan det också behövas att man talar om vad heter boken där den här artikeln finns. Och slutligen, när det är skrivet. Och det är i synnerhet viktigt med internetsidor och med tidningsartiklar och så. Ta till exempel om du har en källangivelse som är till Dagens Nyheter. Ja, Dagens Nyheter är en dagstidning som kommer ut i princip en gång om dagen hela året. Så det kan bli lite jobbigt att leta liksom alla Dagens Nyheter under ett år. Det är ju därför det är viktigt att också ange vilket datum till exempel. Allt det här finns sen inte alltid med. Jag menar, hänvisar du till en bok så har inte den ett exakt datum. Däremot så har den ett år. Och så. Men det här är de saker som bör vara med. Sen som sagt, allting kan inte alltid vara med. Ibland på internetsidor och sånt så kan det vara oklart vem som är författaren. Och så. Det där är lite knepigt. Då
bör man fundera några varv på hur man ska göra för att ange det där ordentligt och så. Det finns lite regler för det också. Man kan säga att principen är att vara så tydlig som möjligt när du anger källa. Ofta brukar man också sätta delar av den här källan givetvis inom parentes. Och det är ju för det här är ganska tungt att läsa, som du kanske märker. Och då sätter man parentes runt till exempel delar av informationen, så blir det lite mer lättläst. Och man behöver naturligtvis inte ha just den här ordföljden som jag använt i den här meningen, utan man kan ju till exempel skriva på det här sättet. Den 5 november 2009 skrev Joakim Wendell, alltså inom parentes kommer sedan artikelns rubrik och hemsidan. Ett tredje sätt att ange källa, det är det här som du kanske har sett. Alltså Joakim Wendell skriver att, och sen så kommer i slutet av meningen så kommer en liten siffra. Och sen längst ner på sidan så står källangivelsen. Och det här kallas för ett fotnotsystem, att man använder fotnoter. Det är framförallt vanligt i akademisk text. Kan gå att använda annars också, men kan ge ett lite, kanske lite väl akademiskt intryck. Sen finns det ju sätt att ange källa som inte riktigt rekommenderas, i alla fall inte av mig. En som är ganska vanlig är till exempel det här. På svenska 123 står det att. Och det här kan vara lite problematiskt, för det här är en väldigt ofullständig källhänvisning. Det kan ju vara så att den här sidan svenska 123 inte har en tydlig författare. Och så, fine, så kan det vara ibland. Att ibland har man inget annat att ange än själva sidan. Men då bör man vara så exakt som möjligt med var någonstans på den här sidan finns det här som det står. Och närifrån, när är det publicerat och så. För det här blir återigen väldigt, väldigt svårt för en läsare att hitta. Går jag in på den här sidan, svenska 123, så kanske det består massor av text. Och då blir det väldigt svårt för mig som läsare att hitta det du hänvisar till. En annan som är rätt vanlig är att göra på det här sättet. Det är fotnotsystemet, va? Den äldsta litteraturen kom från nuvarande Irak. Och så kommer fotnoten där nere. Och vad är det jag tycker är problematiskt med det här? Jo, det är att i själva meningen här, den äldsta litteraturen kommer från nuvarande Irak, så framgår det inte riktigt att det är ett referat. Det behöver inte vara ett problem i just det här fallet, men det, jag har varit med om, sett ganska många gånger att det blir problem när man skriver på det här sättet väldigt mycket, att det då börjar efter ett tag bli oklart vem som säger något eller tycker någonting. Så jag brukar rekommendera att alltid föra in det här, att istället för att bara skriva den äldsta litteraturen kommer från nuvarande Irak, skriv Wendell skriver att den äldsta litteraturen kommer från nuvarande Irak. Okej, vi ska också säga någonting om referatmarkeringar. Varför ska man göra dem? Ja, de är till för att, för det första, påminna läsaren att det är ett referat. När man håller på att läsa ett referat, då blir det kanske efter ett tag lite oklart så där. Vem är det som tycker något och så. Och då kan du påminna läsaren att det här är ett referat genom att sätta in referatmarkeringar. Och med sådana markeringar så visar du just att du återger någon annans tankar, inte dina egna. Och för att tydliggöra det här så kan jag ta upp de här exempelmeningarna. Så att jag skriver på det här sättet i en text. Enligt Bloom är Shakespeare världens bästa författare. Här i början så använder jag just en referatmarkering. Enligt Bloom. Och det här signalerar för läsaren att det här är Blooms åsikt. Det är inte min åsikt. Jag behöver alltså inte stå till svars för det här tanken att Shakespeare ska vara världens bästa författare. Det är Bloom som tycker det, inte jag. Om jag däremot skriver så här: Shakespeare är världens bästa författare. Ja,
då framstår det som min åsikt och då måste jag kunna motivera den och försvara den. För någon frågar, ja, varför då? Varför är han världens bästa författare? Om jag har skrivit, som det står här nederst, Shakespeare världens bästa författare, och så säger jag sen, ja, så jag bara återger vad Blum säger. Då kommer folk säga, ja, men det har du inte talat om. Det står, framgår ju, det framstår ju som om det är du som tycker det. Oj då, inte så bra, va? Och det finns naturligtvis många olika sorters referatmarkeringar. Vanligtvis så finns det lite olika sådana här verb som man kan använda för att markera att det är ett referat. Några exempel är de här liksom Joakim Wendell säger vidare att, Wendell framhåller att. Och det här har jag tagit med för att visa att om du upprepar någons namn, då brukar man ju ofta korta av det. För man orkar inte skriva hela namnet. Men då är det viktigt att du använder efternamnet, inte förnamnet. Vidare påpekar författaren att. Och så finns det sådana här betonar, uppmärksammar, skriver, hävdar, påstår. Och så är den där enligt. Och så vidare. Och det finns naturligtvis massor av andra sådana här verb som går att använda för att markera att det är ett referat. Sen naturligtvis lägger märke till att de här är inte hur som helst likvärdiga. Att betona någonting är inte riktigt samma sak som att påstå något till exempel. Så kan inte bara använda vilka som helst av de här referatmarkeringarna när du skriver. Utan du kanske behöver fundera på vad passar för att uttrycka just det som originaltexten faktiskt säger.